goda. Klart. Så nu har vi cola. Jag får unna sig lite fläsk på sin födelsedag. Om man firar någonting. Skål! Ja, och jag får min tjänst av min flickvän imorgon. Så att hon har gjort saker som inte hon klart. Där fick jag till mamma. En tiger. Fick jag här mamma. En tiger. Sen fick jag en annan sak också. Sen fick jag de här ljusen av mamma. Och sen så fick jag middag. Så mamma bjöd på middag. Vi åt köttkonfekt. Farsta restaurang. Och sprit. Drack en cola till. Sen var vi på en annan restaurang. Där fick jag också en cola. De heter Brödernas. Ja. Där kommer jag filma nu. Och det här videoklippet. Kolla på mitt videoklipp. Det är ju resa. Ifrån Farsta till Farsta strand och sen vidare med pendeltåget till Stockholms central till Stockholms city. Därifrån tog jag buss egentligen, men den går inte på 14 minuter. Du kan ner till tunnelbanan på röda linjen till Karlaplan. Som ni kommer att se nu. Jag gick av i Östmastorg. Sen gick jag därifrån till någon park där i Östmastorg. Sen tog jag buss. Jag tror nummer var jag tåg. Så gick till Blocksluten. Och den gick via jag skulle Karlaplan. Så ha det bra, när gör vi går. Och jag tycker man får unna sig. Till Stockholm.
Man får se på när man fyller år. Och det är lite läsk också. Den här kommer inte bli så långvarig som min förra film där jag pysslar. Som ligger upp på min YouTube-kanal. Jag kommer att lägga ut nu direkt när jag kommer nätta med här. Och nu vill se den. Så kan ni digga den. Nu vill jag ska pyssla igen. Så skriv det i kommentatorn. Så gör jag det kanske. Eller om jag ska åka någon annanstans. Hur gör vi ta som. Nu när jag är ute till Skärholmen centrum. Det går som YouTube-kanal. Solna med Tvärbanan. Det går som YouTube-kanal. En måste Neven också. En dag i Stockholm City. Det går som YouTube-kanal. Och sen som lite annat. Som jag har gjort. Ja. Jo. Nu ska vi se lite andra saker som man kan göra när någon fyller år. Om ni vill så kan vi ta papper. Sånt här. Rosa. Sån här. Så. Kan man klippa här. Så. Där. Sen kan man ju också, om man vill, så kan man göra sitt eget här har vi en sån här. Och sån här. Den behövs inte. Så. Om man så. Sätter man den här. Så här. Kan man klistra. Eller om man vill. Oj. Ta lite lim. Sånt här lim. Så har man så här. Med mycket. Så. Tar man den här. Pappret. Sätter man så här. Kan man göra flera sådana här. Och om man vill kan man göra det. Flera papper. Ta sax. Så. Där. Klister.
Så, den här pappret. Sätt fast den här. Ta lite lim här. Så. Ta med papper. Saxen. Klipper man. Det här pappret har jag köpt på Tiger. Det kostar 20 kronor. Kan man ta klister. Eller limstift som det heter. Så, ta det här pappret. Fast så här. Så. Så här kan man göra om man vill göra egen. Nu kommer jag inte göra hela. Jag bara visar bara hur man gör. Om man fyller år kan man göra egen. Man kan köpa så här ljusslinga. Så gör man, har man sånt här papper. Eller vad man vill ha för papper. Så. Som man sax. Klipper man. Så här. Så. Klister. Papper. Sen kan man göra så här.
Så här. Nu var det inte riktigt precis. Något liknande. Kan man göra. Om man vill. Så kan man ta sånt här. Och jag kommer inte göra det nu för det kommer ta lång tid ett tag kvar. Så lång tid har inte på oss. Men man kan ju ta pennan här. Rita kanske man kan ta en röd penna. Så här. Man behöver inte ta sånt här papper. Sånt här. Man kan rita också. Om man vill. Det. Eller kanske rita en blomma. Så blir det så här. En liten blomma. Så. Och så kan man göra så här. Kan man sån här. Noter. Trycker man så här. Och snart kommer jag att avsluta min födelsedagsvideo. Så. Sen om man vill kan man kolla om man hittar en annan. Och nu har jag inte så mycket. Men jag har köpt på Tiger. Så jag har köpt sådana här pennor. Och här fick jag något ställe. Guldpenna. Vad gör man vill. Skaka pennan. Skaka pennan. Kommer så här. Nu har den torkat här pennan. Så att, ja, men det är en guldpenna. Jag har torkat den här pennan. Så. Det var inte bästa pennan. Vi ska hitta något annat här. Kanske en blå penna. Aha. Med så här lite en groda på. Och sån här. Kan man rita himmel om man vill ha. Så här. Eller om man vill att det ska vara vatten eller vad man vill. Så här. Så här.
Så. Vi ska se om vi hittar någon annan penna. Man kan ta en sån här blå penna. Sån här. Fortsätt här. Så, och jag kommer lägga ut den här snart. Så här ser det ut. Japp, det var allt från mig. Gillar ni videoklippet? Som jag kommer lägga ut snart på min YouTube-kanal. Så. Kan man ta en sån här penna. Några så här. Kan man ta en annan färg man vill. Kanske ska ta orange. Nu syns det så bra den här. Orange, vi hittar en annan orange. Eller kan man ta rosa också. Så blir det. Nu ska vi se om ni ser. Japp, det var allt för mig. Jag hoppas att ni tycker det här videoklippet är bra. Gör en tummen upp. Tryck på ringklockan. Så får ni med mina videoklipp längre fram. Det här var Mickes födelsedags videofilm. Med lite tips hur man gör födelsedagspresent. Askar. Själva. Så det är billigare än att köpa. Ja. Tack för mig. Okej. Jag tar så här. Så skålar vi. Och avslutar min video. Så vi ska köra födelsedag varje dag egentligen. När födelsedagen ska firas, då ska man fira födelsedagar. Om man vill så kan man göra så här. En födelsedag ska vara rolig. En födelsedag ska vara kul. Man älskar födelsedagar. Man älskar födelsedagar. Om man vill. Nu är det ingen kon. Ja. Det är lite. Det blir batteri här. Nästa gång kommer jag spela på min synt.
Som jag brukar säga. Som jag alltid säger. Tack och adjö leverpastej. Tack och adjö. Det är bra. Det kan göra så här själva. Och så kommer jag länka lite hemsidor. Vad ni kan köpa någonting. Sen kan ni ta den här också. Den här är röd. Så här. Så kan ni göra som plektrum. När ni gör gitarr. Jag har ju en gitarr. Så någon gång här längre fram kommer jag filma när jag spelar på min egen gitarr. Nu har vi tid på oss, kommer jag ihåg nu. Vi kör lite med böcker. Om man vill åka till Paris. Då kan man använda den här boken. Den heter Paris tuffa och runt i Paris. Om man vill vinterfiska, då kan man den här boken. Det är en bra vinterfiska. Om man kör det. Om man vill eget kort när de fyller år. Eller sånt där. Kan man köpa den här boken med olika så här man kan göra. Kanske man vill. Och har lust. Så här kan man göra. Till fester, födelsedagar, bröllop, dop. Man kan göra en fjärde också. Man vill. Göra kort. Sen kan du göra födelsedagskort också. Om ni vill. Har lust. Det finns olika sorters kort man kan göra. Du kan göra kort till om du har barn. Kan du också göra kort. Eller till en syskonbarn eller kusinbarn eller vad jag har. Och så hur man gör. Sen kan du även göra kärlekskort. Du älskar. Smart. Fester och det kan man göra till din stora fest. Till din stora dag. Du gifter eller förlovar dig. Så kan du göra inbjudningskort själv. Och det. Och skriv ditt namn, vad det heter. Och sen så kan man göra lite höstkort. Om man vill det. Närmare hösten. Ja, det är snart klart den här tiden.
Ser jag, det bara rinner iväg. Du kan göra julkort. Egna julkort också sen till jul. Om du vill göra tomtar och det man vill ha. Så mycket man kan göra. Kan jag även nyårskort till nyår. Lite festliga saker. Och nu närmar oss påsk snart. När påsken kommer, snart här. Kan du göra påskkort. Det är billigare att köpa. Så det är olika sorter du kan göra. Om påskhare om man vill. Mycket saker man kan göra. Sen sist men inte minst. Om du har hund. Så finns det en bra bok. Som heter Hunden i Sverige. Den boken tycker ni ska köpa. Här är så mycket om hundraser. Olika hundraser. Om ni har hund alltså. Eller någon grann som har hund. Oj. Här om ni gillar ABBA. Mamma mia. Geo Google. Mamma är så god. Så där har vi också ABBA. Om ni gillar ABBA-låtar. Gillar ni att vandra i Roslagen? Då är den här Roslagsleden någonting för er. Ni gillar Roslagen. Vandra i Roslagen. Jag kommer lägga upp sådana här tips om man kan göra. Om man vill. Och har lust. Och så kan man också vandra i Åre. Eller vid det. Uppe i Jämtland. Eller vandra i Jämtland. En bok om Jämtland. Om öar och det. Om deras natur. Sen om man vill bo. Om man vill bada. Och bo det i Stockholms skärgård. Det finns mycket bra tips att bo i och uppleva Stockholms skärgård. Gillar man att måla på glas året runt, då har boken bra för er. Måla på glas. Vill ni ut i skogen med familjen, då är familjens naturbok någonting för er. Där står lite tips och se vad ni kan göra. Och sen om ni gillar smycken, gör egna smycken själv, då är den här boken bra för er. Och så när vi gillar fjällen och upp till fjällen någon gång ni vill. Då är den här boken bra för er. Och här har vi även Stockholms skärgårdsgrej, äventyr i Stockholms vatten. Det är bra. Och vet om man vill det. Och så om man vill ha lite tipspromenader, gör egna tipspromenader. Och det som man vill. Och sen så kommer jag att göra gåtor. Säga gåtor. Så ni svarar på det.
Ja, det kommer jag göra. Lägga fram. Mina YouTube-filmer. Och så om du vill. Sist men inte minst. Med fester och det, fyller år eller sånt där. Eller gifter eller sånt där. Så kan jag ha något som heter partymat. Här har vi lite blandade saker. Om vad man kan göra. Partymat. Man kan göra olika så här. Om man vill. Om du gillar att dricka eller äta. Så har ni olika partymat. Gärna. Så jag hoppas att ni har en liten. Och sen till jul. Så kan ni göra här. Har vi en bok som heter Fixa julen. Det är en bra. Om ni vill göra lite drinka det till er käraste eller något sånt där familjen. Och sen sist men inte minst. Gillar ni slott och salar och här och det. Så är den här boken bra för er. Här är olika sorter. Och man kan göra. Ja. Det var allt som jag har och erbjuda på min lilla runda. Här på min födelsedag. Idag är den 22 mars 2022. Jag har andra saker också här som jag har köpt. Jag har ju köpt lite sån här. Om man vill. Om man egna målarpapper här. Om man vill måla. Och jag kommer få lägga fram här. Som om man inte har köpt den. Som man har glömt bort. Som man kan få på min födelsedag. Som jag kan få efterskott. Som när jag fyllt år nu. Och det är lite saker. Just det. Om ni vill och inte vill åka någonstans så kan ni spela ett spel jorden runt. Vad ser ni? Jorden runt. Och sen sist men inte minst. Här har vi gitarrkurser om ni vill gå. Det är gitarr. Jag kommer ha kurs snart i. Eller kursen kommer ha lite visning. Med hur man ska spela gitarr på bra sätt. Det kommer ha lite kurser också. I olika saker som jag kommer att använda här. Lite designkurser. Lite hobby. Och så här har vi den här boken som jag har köpt på Arkivbokhandeln. Eller på hobbyguiden. Det är lite saker som jag har köpt på Banduro. Jag vet inte om jag köper nu för det var länge sedan jag köpte på Banduro. Och sådana saker. Då här har vi olika vad man kan göra också. Om man vill göra handväska. Om man vill det. Kan man använda den. Japp, här är allt för mig här idag. Så jag får önska en trevlig afton och en trevlig födelsedag för mig. Och någon annan fyller år den 22 mars eller längre fram. Och vi bygger till det. Skriv i kommentatorn om ni vill att det ska filmas. Får ni filma er själva. Och en annan sak också. Om jag går bort här. Det är att Usevärt. Det är på spanska. Och om man vill säga godnatt på italienska så heter det buonanotte. Engelska. Godnight. Och it's the night. Ja, precis. Och som man säger skål på tyska heter
heter det Prost. Heter det. Engelska vet jag inte vad det heter. Och jag säger Buonanotte. Så i Madrid. Du kan sjunga en låt som jag sjunger. Och igår var ju en speciell dag. Det var ju Raka Sockerdagen igår. Och när jag glömt bort det så är alltid den 21 mars Raka Sockerdagen. På fredag är det ju våffledagen. Den heter våfflor, gotti. Och sen så glöm inte, jag kommer filma en film på sen säger jag på torsdag imorgon så kommer jag filma en film inför natten till söndag. För då byter vi till sommartid. Hej sommartider. Så då glöm inte bort att ställa fram klockan. Jag kommer visa er hur ni kommer göra på ett bra sätt. På torsdag kommer jag filma som nu. Och så kommer det olika sätt hur man kan ställa om fram klockan och hur man ska tänka det. Så kommer jag ha lite tips på avslappning och sådana saker. För jag gick i kurs idag i hur man ska tänka på andningen. Och hur man ska progressera. Jag och min flickvän gick den kursen och hon är så söt. Och då kommer jag säga hur man kommer göra när vi syns torsdag. Men till dess, var rädda om varandra, tänk på varandra, ha så kul nu när man kan umgås igen. Efter så jävla lång tid i karaktären, förlåt mig. Så att, jag har inte så mycket mer att säga. Klockan går ju nu. Hon är snart så sent. Så att, ja. Och jag säger så, yoghurt. Jag älskar yoghurt. Den här fick jag en gång när jag åt yoghurt. Den här restaurangen har stängt igen i Farsta. Men den finns annanstans. Jag vet inte var den finns någonstans. Så ser den ut. Har ni åt den någon gång? Eller något på en annan? Och den restaurangen. Så skriv i kommentatorn. Och skriv också vad ni gillar. Och vad jag ska filma nästa gång. Om ni gillar naturfilmer mera än pyssel och det jag gör. Och så kommer jag göra nästa vecka. Kommer jag göra en hel video med frågor. Sportfrågor och gåtor. Kommer inte göra, men jag kommer göra sportfrågor. Som squish-frågor. Så jag kommer göra lite musik-switch. Jag kommer göra Disney-switch. Jag kommer göra lite sådana saker. Om ni vet vad det är. Men nu önskar jag alla en riktig godnatt. En riktig god natt. Madri. Kolla dina. En riktig godnatt. En buonanotte indavana. I Sarena Purana Toma. Kan du svenska? No. Jag kan bara lite svenska. I mitt hjärta så har jag inte varit i Italien. Jag har varit i Rom. Men jag skulle vilja åka till mer av Italien. Jag skulle vilja åka till Toscana. Till Milano Davana. Vet du varför? De har designer. Plus att man kan göra pasta från Italien. Och även andra smårätter som pizza banana. Italien är jättebra på pizzor.
Där äter de mycket pizzor. Och pizzor. Dagligen. För jag vet att när min kompis var han var i Milano med min kompis. Då åt de ju pasta till frukost. Inte för svenska. Jag gillar inte så mycket pasta på frukosten, men de är olika. Vissa vill ha pasta till frukost. Och vissa kanske vill ha lite enklare frukost som mackor, ägg, bacon och det. Och många kanske har köpt bullar och sådana saker till frukost. Och jag tycker pasta det kan man äta till lunch eller middag. Inte till frukost. Det passar inte till frukosten. Vet ni en sak? Varför äter de pasta i Italien? Italien är ju en italiensk stad, speciellt Milano, och huvudstaden heter Rom. Och i Milano äter de så mycket pasta. Gud, du kommer aldrig få den här gången. Pasta. Hela tiden är pasta. Pizza. Hela tiden är de pasta och pizza. Pasta och pizza. Jo, en sak till. Jag ska avsluta här. Ja du. Gillar ni att gå på bibliotek? Varför inte? Gillar ni lite andra saker? Här är en bok som han har gjort. Stefan Sundström som har varit musiklärare i Eva och Adam. Så heter den boken. Den har jag lånat på bjudan. Och när vi lär engelska så har jag lånat en engelska bok. Engelska kurser. Sådana saker som man vill veta om England. Om man vill läsa engelska. Ja, vissa vill läsa engelska och vissa inte. Det är olika hur man är. Men jag tycker det är bra att man läser engelska. Tycker jag i alla fall. Sen vet jag inte vad ni tycker. Men jag tycker det är bra att man läser engelska. Ja, men den här tiden rinner ut nu. Jag pratar för mycket. Så ibland när man fyller år. Då vill man